som Balzer hade ju en egen kylmaskin för sin process, var ju då väldigt, väldigt noggrann på tiondels grad när. Och därför stod det då en stor kylmaskin på taket. Balzer har ju väldigt höga krav på precisionen i kylan och var initialt lite tveksamma då om vi skulle kunna klara detta med fjärrkylar då. Då när vi tog bort den så var ju drivkraften att få koppla på den på fjärrkylnätet. Då var ju inte, fanns ju inte sinnesvärden att man skulle bygga ihop R- och S-huset. Det har ju visat sig efteråt att man är oerhört nöjd och man har fått betydligt bättre prestanda och bättre precision med fjärrkylan än vad man hade med sin egen kylmaskin. Så att även där har vi då lyckats överträffa. Vi har ju bundit ihop R-huset med S-huset och byggt då liksom en helt ny verksamhetslokal på taket på grund av att vi nu då tidigare på grund av fjärrkylutbyggnaden kunde ta bort kylmaskinen. Det var klockrent att den kom bort.